Just nu har vi precis avslutat en implementation av en ny betalstation som där vi har lämnat gammal teknik bakom oss och målar upp en bil när den kommer körande i betalstationen i en 3D-vy så vi ska kunna mäta exakt hur lång den är. För varje gång du kör över Öresundsbron så betalar du på längden av bilen. Detta gör att träffsäkerheten på klassificeringen blir mycket högre. Och det gör också att vi har lagt på teknik där vi fotograferar nummerskylten både fram och bakifrån som gör att det är möjligt att teckna avtal med oss med endast nummerskylt och där man slipper den vanliga bissen som vi har haft i många år. Mm. Det här med bilmätningen, vad hade ni innan för system? Innan hade vi kan säga ljusgardiner när du kör igenom och passerar en punkt och passerar en annan punkt så mäter man hur långt det blir. Och det skapar en del komplikationer. Hur hanterar du en bil med en kanot på taket? Ja. Hur lång är den? Och eller en bil med en påhängd cykel? Mm. Och nu går vi till en säkerhet på att klassificera en bil till 99%. Mm. Mm. Och vad är de stora utmaningarna när man ska digitalisera en bro? Ja. Stora utmaningar att hitta rätt projekt som gör att vi kan driva ner våra underhållskostnader. Och just nu håller vi på att titta på ett pilotprojekt när vi är på våra spårväxlar. Hur vi kan med hjälp av sensorer mäta luftfuktighet, temperatur, vibrationer. För att se ett mönster när de börjar komma till en punkt och de går sönder. Om vi sen samlar in all den datan så kan vi slå på lite intelligens på den som kan leta efter samma mönster. Sen om på väg att gå sönder nästa gång så kan vi få en liten röd flagga och sen teknikerna åka ut och fixa det innan spårväxeln går sönder. Mm. Precis som hem blir smarta och städer så blir även broar och infrastruktur. Precis, och på bron i sig har vi nästan 1000 sensorer som samlar in väderdata, temperaturer. Fläktarna i tunneln, om vi kan koppla upp alla dem och samla in all den data så kan vi få till ett underhåll på bron som blir mycket bättre och samtidigt som vi driver ner kostnaderna. Mm. Om du får titta lite i framtiden, vad ser du att bron kan utvecklas än mer? Ja, framtiden ser vi att idag har vi en kör över bron sedan en fysisk barriär när du kör igenom. Framtiden tror vi kommer vara ett så kallat free flow. Ungefär som att när du kör in i staden i Stockholm, du kör in och ut och du blir fotograferad och du får en räkning hem som du betalar. Vi tror i framtiden att vi kommer ha den här freeflown samtidigt som att bilarna kommer att vara uppkopplade. Och det innebär att vi kan se när någon har lämnat kört förbi den sista avfarten i Sverige, att de är på väg till bron. Då kan vi guida dem till var de ska köra, var det är minst kö. Samtidigt vi vet vem de är, vi vet hur mycket vi ska ta betalt och vi kan även passa på och locka med erbjuden på andra sidan sundet. Mm. Och uppmana till att de kommer tillbaka och kör igen. Ja, ja. Finns det säkerhetsaspekter där att tänka på om man har data då om bilar och, som ska köra över? Alltså integritets... Absolut, och det går ju hand i hand med GDPR som blev introducerat i förra fredagen. Mm. Och där får vi se till att vi har en rimlig mängd data som vi samlar på oss för att kunna veta, för jag kunde en bra upplevelse men samtidigt att vi behåller deras integritet. Mm. Hur stor är Öresundsbron säger om du tittar och jämför med andra broar av liknande storlek i världen? Det är en rätt stor bro och vi jämför oss mycket med bland annat Stora Bält i Danmark och sen så tittar vi också på en del broar runt om i Europa och framförallt i Japan där man ligger rätt långt framme när det kommer till underhåll och teknik på broar. Mm. Ja, men Martin Karlsson, då får jag önska dig lycka till med oss. Tackar. Tack.